Tjena, välkomna till dagens video. I dagens video ska jag bara visa saxen. Jag ska bara, vi ska unboxa. Kommer du ihåg för ett år sedan? Då gjorde jag unboxing video på partykungen.se. Inte på sidan, men liksom jag unboxade förra året. Här är adressen. Jag ska täcka så att ni ser. Här är då partykungsbrydar. Jag täcker här för att det är adress och personnummer och sånt och sånt får inte visas. Så här ser det ut, yes. Och det ska vi unboxa idag. Se så att det inte syns. Yes. Ja, då kör vi guys. Unboxing. Kommer ni ihåg unboxingen från förra året? Och nu ska vi göra det i år igen. Och då ska vara lite smart att använda saxen hela tiden, yes. Då kör vi. Se, kan jag lösa här? Det gör jag nog. Det gjorde jag förra året. Jag kan länka den videon i beskrivningen. Ja, nu ska vi se vad vi har fått in, vad vi har beställt i år. Nu ska vi se det. Ja, det gick väldigt lätt i år. Nu ska jag inte klämma mig på saxen. Oj, oj, oj. Nu närmar det sig. Det gäller då sax. Nu ska jag vara lite smart. För förra året försökte jag dra upp en gång. Och det var jättehårt då. Ja. Så är det. Där är jag. Jag har fått upp alla sidor. Så. Och saxen kan vi lägga undan. Yes. Kom tillbaka guys. Så. Har jag öppnat den helt själv. Och i år verkar det vara plast över. Nej. Just det! Nej, det är saknat! Nej, vad sjukt! Här är en sån... nu ska vi se... nu ska vi se här. Kan jag få upp något på den här plasten så är det helt sjukt. Så är det fantastiskt. Här är en docka vi ska ha i år. Läskigt! Yes. Yes. Så är det. Ja. Det var en av sakerna som vi kommer ha med i år. En hemsökt docka. Haunted dock. Så jag vet inte vad docka heter på engelska. Men. Det är lite av en av sakerna vi ska ha i år. Jag tänkte att jag la ner den här igen. Jag tänkte att jag skulle lägga ner med den på vasen. Hemsökt docka och sen. Och min kostym jag ska ha gjort. Här är något så här ljus. Som ni kan se så att det är något mörkt så är det ljuset. Yes. Och sen så har vi toapapper också. Som har in på toan. Yes. Och lite fingrar på det. Fingers. Yes. Läskigt roligt. Happy creepy... Nej, happy spooky man får jag allihopa. Yes. Nu måste jag lägga tillbaka så att de ligger på sin... i ordning, för förra året var de inte inplastade så här. Men det var de i år, yes. Ja, men då får jag tacka till er som tittar på unboxing del 2 från partykungen.se på min kanal. Då säger jag gilla, prenumerera, kommentera, ge mig tumme upp. Så missar ni aldrig nästa video. Nästa video ska jag testa något. Eller ni får vänta och se. Jag säger inget. Jag avslöjar lite för mycket ibland. Ja. Jag säger inte vad det blir. Det blir en överraskning vad som är nästa video. Var beredd. Det kan bli vad som helst. Man ska inte avslöja för mycket. Nej, vi ses i nästa video. Hej då.